Matte 4, block 3, arbetspass 1. Kedjeregeln, introduktion och användning. Ja, nu kommer vi att introducera deriveringsregler för några mer komplicerade funktioner. Och där vi kommer börja med är kedjeregeln. Och när vi bör använda den är när vi har så kallade sammansatta funktioner. Alltså vi har någon funktion y i det här fallet som har en funktion g inuti en funktion f. Och om vi nu inte kan förenkla dem så måste vi ha något ytterligare verktyg för att faktiskt kunna derivera. Och det är just då kedjeregeln. Och ska vi se hur vi ska tolka det här uttrycket. Vi har alltså en funktion f som beror på någon variabel z. Som också kan skrivas som f av g av x. Alltså den här z kommer kunna uttryckas som en funktion av x med hjälp av g. Och i slutändan så leder det här också till att f beror på x som vi är van vid. Och kedjeregeln säger då att den här derivatan av f med avseende på x kommer att bli derivatan av f, men fortfarande med den här funktionen g inuti sig multiplicerat med derivatan av g med avseende på x. Eller om vi uttrycker det lite annorlunda, att om f är en funktion av en variabel z och z är en funktion med avseende på x, så kommer f' av x att bli f' av z gånger z' av x. Och jag kommer att bena upp det här lite grann i föreläsningen. Den här sättet att skriva kedjeregeln på kallas för Leibniz notation. Den kommer vi att vänta med till block nummer 4. Så vi hoppar in, tycker jag, med ett exempel. Och här har vi en ganska vanlig funktion som vi skulle kunna derivera på helt vanligt vis. För att skriva om den här, det vill säga kvadrerar in, så kommer den här att bli x upphöjt till 6 plus 4x upphöjt till 4 plus 4x kvadrat. Och deriverar vi den där med hjälp av våra gamla deriveringsregler, så kommer vi att få att derivatan blir 6 x upphöjt till 5 plus 16x upphöjt till 3 plus 8x. Så ska vi se om kedjeregeln ger oss samma resultat. Om den inte gör det så är det inte mycket till en regel, eller hur? Vi vill se. Så tillvägagångssättet för att lösa deriveringar med hjälp av kedjeregeln är att identifiera den inre och yttre funktionen. 1. Hitta inre och yttre funktionen. Och för enkelhetens skull kan vi använda samma namn som i formelbladet. Inre funktionen som kallas för g av x i det här fallet, alltså g av x.
kommer i det här fallet att vara x upphöjt till 3 plus 2x. Och den yttre funktionen kommer ju att vara vi se vad vi ska använda för sätt att skriva den på. Vi kör så här. Nej, det var inte så snyggt. G i kvadrat. Och sen andra steget är derivera inre och yttre funktionen. Den inre funktionen g av x kommer att ha derivatan 3x plus 2. 3x kvadrat ska det vara. Enligt våra vanliga deriveringsregler. Och den yttre funktionen, det vill säga g kvadrat, kommer att ha derivatan 2g. Om man nu tänker det att g av det hade stått x istället för g i alla de här ställena, så skulle det ha blivit 2x. Men nu kallar vi det för g istället. Och sen tredje steget i och derivera är att multiplicera ihop och substituera. Okej, fin handstil, men det kan ni leva med. Då ska vi se. Kedjeregeln sa att derivatan av x skulle bli den yttre derivatan gånger den inre derivatan. Vi får se vad som händer. Alltså den yttre derivatan f' av g av x var ju då den här biten. Så 2 gånger g av x. Och den inre derivatan var ju den biten. Så 3x kvadrat plus 2. Och sen, nu kommer vi till den här substituera. Alltså nu skriver vi in funktionen g istället för g av x i den här formen. Så f' av x kommer att bli 2 gånger g av x, som var x upphöjt till 3 plus 2x. Lite snyggare parenteser borde jag klara av att göra. Gånger 3x kvadrat plus 2. Alltså g av x har blivit x upphöjt till 3 plus 2x. Kan vara bra att notera. Och den där kan vi multiplicera in nu. Åtminstone delvis. Låt 2 stå kvar utanför. X upphöjt till 3 gånger 3x upphöjt till 2 kommer att bli 3x upphöjt till 5. Plus x upphöjt till 3 gånger 2 blir 2 x upphöjt till 3. Plus 2x gånger 3x upphöjt till 2 kommer att bli 6x upphöjt till 3. Plus 2x gånger 2 som blir 4x. Och sen kan man multiplicera in 2an. f' av x är lika med 6x upphöjt till 5 plus, nu kan vi se, 2x upphöjt till 3 plus 6x upphöjt till 3 är 8x upphöjt till 3 gånger 2 blir 16x upphöjt till 3 plus 4x gånger 2
som blir 8x. Och det var ju samma sak som jag hade här uppe. Och lite djur. Så lite kort repetition. Vi hittar den inre funktionen x upp till 3 plus 2x. Och hittar den yttre funktionen som är g upphöjt till 2. Eller g av x upphöjt till 2, det får ni göra som ni vill. Och sen så deriverar vi inre och yttre. G' av x är ganska lätt att plocka fram, för det har ni gjort mängdvisa gånger redan. Och den yttre f' av g blir bara potens derivatan då. Alltså flytta ner tvåan, dra bort 1 och så vidare. Och sen multiplicera ihop och substituera. Alltså vi tar det här direkt ifrån deriveringsregeln. Och så byter vi ut f' av g av x som var 2g gånger g' av x som vi fick därifrån. Och sen är det algebra mikrande kvar tills vi kommer fram till något roligt resultat. Vi kör ett exempel till. Okej, vi har h av t är lika med 2t upphöjt till 3. Och det vi hade nu var identifiera inre och yttre. Den inre funktionen kommer då bli g av t som är 2 upphöjt till t. Och den yttre funktionen kommer att bli h av g som är g upphöjt till 3. Deriverar de här två nu så vi får g' av t som blir ln 2 gånger 2 upphöjt till t. Och den yttre funktionens derivata h' av g kommer i alla fall att bli 3g upphöjt till 2. Återigen, om man hade bytt ut g mot ett x så hade ju h' av x blivit 3x upphöjt till 2. Och nu återstår det att multiplicera ihop. H' av t är lika med h' av g gånger g' av t. Och h' av g hade vi fått till 3g upphöjt till 2. Och g' av t hade vi fått till ln 2 gånger 2 upphöjt till t. Och 3g upphöjt till 2 kommer då bli 3 gånger 2t. Oj, 2 upphöjt till t. Upphöjt till 2. Och så låter den där stå kvar. ln 2 gånger 2 upphöjt till t. Och då ska vi se. Konstanten kommer bli 3 och ln 2. Och sen 2t i kvadrat kommer bli 2 upphöjt till 2t. Och så gånger 2 upphöjt till t kommer bli 2 upphöjt till 3t. Och här har vi svaret. Den här skulle ni dessutom kunna testa själva genom att skriva om den funktionen. Till exempel som 2 upphöjt till 3t. Då skulle ju inre bli 3 upphöjt till t och yttre bli 2 upphöjt till g. Eller helt enkelt skriva upp den som ska vi se, vad blir det? 8 upphöjt till t.
och sedan derivera som förut. Men det tar vi som en parentes så. Så ska jag ta en liten kort repetition. 1. Hitta inre och yttre funktion. 2. Derivera inre och yttre funktionen. Multiplicera och byt ut. Alltså multiplicera, då vill du ha den yttre funktionen gånger yttre derivatan gånger inre derivatan. Och sen så byter vi ut den här g av x mot det uttryck vi fick. Och sen förenkla och skriv rent. Och sen är det färdigt. Vi hörs i nästa pass.